Jul, jul, mustaschstick jul, fira med Danne och Pattan. Är den röd? Den är röd. Är det en rödis? Det lyser en röd prick här. Är den röd? Ja, det är en prick, en smuts eller någonting. Nej, den röda, okej, den är igång. Julkalender, dag 5. Dag 5? Är det den redan dag 5? Mm. Femte luckan. Är du redo? Jag är redo. Jag är så redo som man kan bli. Det här kommer att bli en rolig morgon, kan jag säga. Ja, och det finns någon som säger det att Ustärsriks julkalendermorgnar är de bästa julkalendermorgnar. Jag skulle nästan vilja hålla med. För det är fantastiskt med Ustärsrik. Ja! Men kalendern är kul i alla fall. Vi har fått bra responser nu. Jag är väldigt taggad på att se vad ni tycker om dagens spel. Vad är dagens spel, Patrik? Dagens spel är Teenage Mutant Ninja Turtles Heroes in a Half Shell Turtle Power. En är rude, en är en party dude. Ja. En är leader och en är good with machines. Ja. Fantastiskt. Och det kommer bli kul. Och just vi kör Turtles 2 ja, på NES. Först kunde man bara spela här i arkadhallar. Ja, och det kommer bli nice. Och nu kan man spela det hemma i soffan. Eller då, kan man också göra det. Det för länge sedan. Det men det är fantastiskt. Mm. Jättebra. Vi kör! Yes! Turtles 2, the arcade game! Turtles. Det är roligt, jag spelade faktiskt här på en arkad när jag var jätteliten. Det var någon som hade, så här, de hade moddat den redan på den tiden så man inte behövde ha mynt. Ja. Så jag fick bara spela det. Oh, nice. Nu kickar vi igång. Ja. Två player, två turtles ska vi vara. Åh! Oh! Pax för Donatello. Min för... Va? Nej, jag skojar bara. Leonardo ska vara. Jag tänkte det bara, men gud, det brukar bara vara jag som tycker om Donatello. Nej, nej. Alla brukar jag vill vara Leonardo. Alla ville vara en mean green fast, fighting fast machine. Fast jag vet, alltså, Michelangelo är ganska rolig. Han är en party dude. Rafael, han har så kort range om jag inte kommer ihåg helt. Är det så i det här spelet också? Det är som jag vet faktiskt inte, men jag väljer. Mm. Jag väljer Leonardo. Jag brukar alltid tänka att Leonardo har faktiskt svärd. Den andra har två pinnar. Två stycken med pinnar och en har liksom size som heter. Alltså jag älskar det. Åh, vad kul, jag spelade det här jättemycket när jag var liten. Ja, det här var Turtle Power! Eld! Vi måste ju hjälpa April. Just det. Ja, hon sätter sig alltid i trubbel alltså. Ha! Hörru du! Fot! Alltså det som jag tycker är så bra, det är att det här spelet, alltså det är gjort så bra. Alltså det är som kontrollerna, liksom animationerna, allting är riktigt, riktigt bra om man jämför med många andra av de här fighting-spelen. Ja, men framförallt från den här tiden liksom. Det är ju, vi snackar fortfarande Nintendo, att det här funkar, det är ju guld. Men det finns ju ett till SNES som heter Turtles in Time. Ja. Jag tror jag och Berra spelade igen på det för typ ett år sedan. Och det är ju som, jag menar, essentiellt så är det ju som samma, det är samma spelstil liksom. Ja. Det är bara att det ser fräschare ut. Jag gillar det här. Men det här är nice. Och musiken är så bra också. De har aldrig bytt musik någonsin när jag spelar scenen. Vilket är väldigt få spel som egentligen gör i och för sig. Men det är så himla nice. Men det är som Elton. Ta en tag i mig för. Hör, jag vet inte. Jag ska ge dig en smak om ett svärd. Det enda jag vet är att du har 12 poäng och jag har 11. Och jag tycker inte om det. Ja, det tycker jag om. Nej. Nu räddade jag dig igen. Åh nej. Jag räddade dig där. Wow. Så där kom en liten kula. Den jag såg den bara, åh kula. Ja, men den där kom jag kommer ihåg den när jag åkte dit. Ja, just det. när han tog fast mig. Nu ser det bättre ut på poängen. Ja, nu är det mycket bättre. Pizza Hut reklam. Yes. Ja, det är gammalt. Pizza Hut. Inte sponsrat. Ja, gud. Alltså, tänk dig när första gången man fick käka på Pizza Hut. Ja, det här är ju inte en sales pitch i sig, men fortfarande, jag har ätit pizza en gång och jag tyckte det var ganska nice. Ja, nej, men det finns det pizza här i stan? Nej, inte här, men första gången jag åt pizza, det var i USA. Och sen fick jag äta det, när vi var i Stockholm då, en par år senare, så fanns det Pizza Hut där. Och det var minst lika bra! För jag tror att jag var, nej, jo, jag var nere på, kan det vara på Arlanda? Något sånt där. Alltså mitt på stor flygplatsen i storstan. Jag för mig att det var en pizza. Alltså jag förlorar jättemycket liv. Ja, men du är lite för crazy. Ja, men jag är lite fet på gröten. Ja, och nu har jag 29 poäng. Och jag vill bara säga det. För jag tycker att det är viktigt med poäng. Det tycker inte jag. Vem är det som kastar bollarna för, eller kulorna där liksom? Ja, vem håller på med det? Jag vet inte, det kanske är Rocksteady eller Bebop. Bebop och Rocksteady. Ja, vilka...
Vilka hjältar? Ja. Eller nej, inte anti, hjältar. Inte antihjältar heller. Nej, de är inte. Nej, de är. Vilka ondingar. Han kastar en kniv i skalet. Vilka skumma skurkar. Skumrask. Ja, det var det jag tyckte om i First in Time. Det var att alla fiender gjorde också illa sig av en environmental. Alltså sån här typ, de här bollarna ser ut illa fienden också. Ja, men det är så det ska vara. Varför ska de ha specialbehandling? Det förstår jag inte. Det tycker jag inte om. Nej. Hör du, kom an. Nej. Kom an. Du. Nej. Leo. Nardo. Ja, men han vill så mycket. Jag kommer alltid minna Leonardos konst. Det var ju riktigt nice. Ja, visst var det. Ja, visst. Han var smart. Ett stryk med penseln och sen vart ett konstverk. Ja, visst. Mona Lisas leende. Ett stryk med svärdet. Renaissance. Sen vart de inget mer. Här kommer Stormtroopers. Ja, nästan. Jag gillade också det var, jag vet inte hur det var i den tecknade filmen liksom så här. När jag växte upp då fanns det, vi hade ettan och fyran. Så jag kunde inte titta så mycket på TV. Så det var jättekul för min morfar hade femman. Och de visade massa, ja men typ Turtles, massa tecknade grejer. Så han brukade bara spela in på VHS. Åh, vad snällt. Så jag kommer ihåg att jag fick se Turtles. Och jag har sett 3 avsnitt Turtles. Eller snarare 3,5 avsnitt Turtles i mitt liv. Nej. Och jag kommer ihåg att jag aldrig sett vidare. För att, ja men när jag kom inte flytta in till stan och såna grejer. Jag menar, jag började komma upp i en ålder där jag inte brydde om Turtles längre. Men jag kommer ihåg de 3 avsnitten var typ det coolaste någonsin. Ja, man tittar alltid på Turtles. Ja, jag är lite svingen på, du vet, jag ska kunna tänka mig om jag hittar någon VHS eller någonting. Ja, det kommer jag ihåg. De där kommer jag ihåg. Ja. För det var något avsnitt med Technodromen nämligen. Och så fick morsan och farsan var ju snälla och gav mig sådana leksaker. Jag hoppar på lasern. Men jag fattar ju liksom aldrig riktigt grejen med vissa gubbar. Så jag bara, vad är det här för någon typ? Nej, han elektrifierar mig. Det är lugnt, man. Det är lugnt. Jag måste hoppa in i lasern igen, vad är det här? Jag vill ta upp en del av sen. Poängen med min historia är att jag gillar Turtles. Ja, Turtles är coolt. Det är bra. Möter man inte en boss här? Nej, jo. Nej, det är väl nästa. Nej, okej. Okay. För jag har förmått... Ja, men jag här inne. Nu ska vi rädda April. Är det Bebop eller Rocksteady? Vem var det? Eller? Vem är det där? Vad han för någon? Ja, han samlar mynt. Det är en sån där... Nej, det är en pistol. Han samlar mynt. Jag gick... En magnet. Ja, sån där... Vad heter de? Vad heter de? Jag vet faktiskt inte. Det är en... Ja, men de ska leta metallföremål på stranden. Ja, precis vad jag tänkte på också. Vad är det heter? Metalldetektor. Metalldetektor. Svenska är svårt. Ja, där har vi Rocksteady. Kolla på... Där har vi Rocksteady. Han sparkar ju. Ja, men det är lugnt. Du måste ha varsin sida. Ställ dig på höger sida. Nej, han sparkar mig bara. Och så... nu kommer kanonen. Nu springer han. Au! Snart kommer han mata med kanonen igen. Au! Jag dog igen. Seriöst. Jag håller mig borta för att få lite distans. Ja, du låter mig ta smäll. Nej, det är lugnt. Man ska hoppas göra en till än. Jag glömde bort att han sköt upp. Au, nej! Var du? Rocksteady, kom hit. Men är det här Rocksteady? Det är Bebop, han med glasögonen. Ja, Bebop är hipstergrisen. Hipstergrisen. Det är annars som Ganon, det är hipsterganon. Ja. Det var, han gick igenom en tung period. Ja, det är så. Han var jag är så himla less på äventyr. Han var bråkig tonåring. Ge mig det power. Nej, vänta, jag har två håller kvar. Bort det, jag tar det här. Jag måste hålla borta. Ah, jag har inte det här. Okej, jag har det här, det är runt. Okej, en spark. Nej, han sparkar bort mig. Okej, ett nytt spark. Yeah! Kunde inte jag få ta den sista sparken? Nej. Det kommer Shredder. Strimlan! Ta inte April, nej. Jag älskade Strimlan. Jag hade en leksak när jag var liten. Då stod det Strimlan, det är svenska. Jag vet, men alltså just ordet Strimlan. Det är jag som är Strimlan. Ja, eller att de översätter det tagit, det var ganska nice. Strimlan, hörru. Men kan du sluta bort? Det är bort, det är coolt. Ja, nu är musiken nice. Jag kommer ihåg det här stället när jag var liten också. Jag tror inte jag fattar varför jag tyckte om det. Jag har så låg volym i mina hörlurar, jag har inte musiken. Men höj, höj för tusan. Ja, men jag har inte tid. Nej. Jag är fullständigt upptagen. Det är bara du som kan höja. Nej, vänta, jag har ett liv kvar. Så. nu kom det volym. Ja, jag höjde lite för oss båda. Ja, nice. Sån är jag, en bra vän. Trevligt. En god vän. Är det seriöst vid 100 som man får till extra liv? Jag tror seriöst det. Kom hit, kom an. Jag är redo. Jag är redo för allt. Har jag 49, du 68, hur gick det här till? Ja, vänta, den här kan man slå på. Men varför är hon i tvn? Ja, men det är Shredder. Han är... Nu står han där och... små turtles. Nej. Turtlar. Inte turtlar. Turtlar. Sköldpaddor. Turtlar. Turtlar. Ja, det är turtlar. Hej. Turtleslar. Shrek, jag märkte att du är en liten turtle. Du turtlar väl inte runt, va? En turtle. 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 Ah,
ramlade inte ner där. Det är jätteont att ramla ner där. Av någon anledning. Jag har aldrig förstått inte det. Även som liten. Jag bara, varför gör man illa sig när man ramlar ner i kloaken? Vi bor där. Ja, vi kommer från kloaken. Vi hänger där. Det är ja, liksom vårt hänga. Det är liksom det där vi sover och äter i kloaken. Mm. Ja. Eller in, nom. Ja. Nom, nom, nom. Men jag är otroligt sugen på pizza. av någon anledning. Ja, jag tror att det är pizza time. Yes, oh, jag vill ha pizza time. Kan de inte få en power-up där man fick pizza time? Eller vad det kanske inte var det här. Jag tror att det är Turtles in Time. Ja, det kanske det är. Så det är som en, de har inte så mycket exakt kombos i det här. Det är mer hoppa, sparka eller slå. Liksom. Men det är ändå en uppgradering från ettan av det här. Det finns ju, det här är ju tvåan, så det finns ju en etta och ettan är inte... Vänta, jag tar den där. Tack. Nej, du tog den. Fördrövlade. Men jag hade ju mindre liv. Nej, det hade du inte alls. Nej, men jag har ett liv. Vänta nu. Det har du inte alls det. Har du dött min? Ja, men jag dog innan jag du lämnade bossen åt mig. Okej. Vem tror du att du är? Ja, det är jag som är... Oj, förlåt. Förlåt. Du skrämde henne. Ja, men det är okej. Eller hon bara, jag måste titta närmare på min skateboard. Ja. Ja, vi ska ner nu, just det, kolla. Oh, kolla, de kommer till fönstret. Au! Åh, nej. Och det här påminner mig om... just när man går så här om spelet Streets of Rage på Sega. Otroligt bra spel. Otroligt bra. Det kanske får plöja igen. Ja, men det är jättefantastiskt. Och de här minns jag. Han är bumerang-grabbarna. Det är Bosse Bumerang. Bosse Bumerang, nej. Bosse... Jag är rädd. Det är Bosse Bertil och... inte Bertil. Och Beatrice. Beatrice, varför gör du så här mot oss? Jag trodde du tyckte om oss. Nej. Nej. De här fotsoldaterna, de har fått det här med bakfoten. De försöker kramas bakifrån. Nej, det förstår jag inte. Det är inte schysst. Om jag tar fem till så får jag ett extra liv. Ja, fem till. Innan jag dör. Ja. Ta. Jag vill så gärna. Ta dem då. Om jag tar och mjuka upp dem lite grann. Nej. Jag har inget liv. Okej, du har två till. Men det borde komma en pizza. För det är pizzadags. Pizza hut. Kom igen, pizza hut. Yes. Nej. Oj. Ah! Herregud, vänta. Nej, bus bort. Okej. Jag tänker ta om er. Okej, försiktigt. Lugn. Okej. Kan man inte slå bort? Slå ja, 100! Jag fick ingen extra liv! Nej! Nej, jag trodde det! Vad hände? Det var en lögn. Allt var en lögn. Nej! Ah! Allt var en lögn. Bluff och båg. Cowabunga. Bluff och båg och cowabunga. Cowabunga är ett bra ord. Ja. Det är ett majestätiskt ord. Jag säger bara att jag är rädd. My cowabunga är ju... Det är ett uttryck av ren glädje. Tjofa drittan lej. Nej! Tjofa drittan lej. Game over. Nej, inte game over. Nu jag är utlämnad. Nej. Kan du sluta krama bakifrån? Ingen kram. Nej, jag är nervös. Ja, det är också. Du har det här. Nu kommer Bebop. Tror du det? Ja, men det är det här Bebop stället. Okej. Okay. Åh, nej. Nu kommer fram snart. Nej, men det är lugnt, du har det här. Jag tror på dig. Ja, jag tror på mig. Du har en träff. Eller det är inte limmätare för träffar, det är typ tre träffar på din grej. Ja, liksom. titta. Dubbeltrubbel. Aj, nej! Gjorde du special hoppattack där du någonstans? Va? Gjorde jag? Ja, game over. Jag vill ha continue. Nej. Jag vill ha continue. Det här är ju arkadspelet, du vet. Det finns ju continue i och för sig. Ja. Hinner vi med en till? Ja, vi trycker. Vi ser vad som händer. Ska vi göra om hela nu? Okay. Nej, jag trodde du skulle få börja där borta. Nej. Ah, vad tusan. Elände. Oj, jag fick få mina poäng i och för sig. Jaha. Det var snällt. Ja, det var snällt. Det var chantilt. Chantilt. Ja. Oh, stora ord. Kom in igen. Hej på dig. Papp. Men du, vi kanske gör så att vi klipper här nu så kommer till bossen. Så vi inte blir så sjukt av sen. Vi klipper lite igen. Ja. Yes, nu är vi mot bossen. Det är snart fram i bossen. Bossläge. Och ramla inte ner tillbaka. Ramla inte ner i hålet. Nej, inte hålet. Dåligt. Jag är rädd. Dåligt. Jag är rädd. Och för den som undrar varför jag har ett liv mindre än Danne, det är för att han stal pizzan. Det var min. Här kommer Bebop. Och han har den här riktigt coola pistolen. Det där. Nu dog du. Det gjorde jag för det var pizzan värd. Nej. Han sköt fula ringar på mig. Kom an. Hörru du, det här är ingen ringdans. Nej, ringdans. Hörru du, lägg av med ditt ringdansande. Undrar om man kan dodgea på något bra sätt efter man slår honom liksom. Aj, det gjorde ont. Men kom igen. Gris, sluta bete dig som ett svin. Ditt svin. Nej.
Han är au! Bara ja, den där gör ont. De gör ont om det. Au! Kom han där. Han tar typ 3 skada med den där. Ja, han gör så himla ont. Kom igen. Papp, papp. Nej! Alltså, det spelar ingen roll. Alltså, även om man är liksom en bra bit ifrån honom, så fort han springer, så det gör ju ont. Au! Hopp, hopp. Jag dodda. Dodda det. Nu är du. Nu är jag läst på. Kom igen! Jag läst på. Döda. Nu nu vi offrar oss. Döda. Döda. Nej, alltså, liven bara rinner bort. Jo, men det gjorde det för han också. Men man kan inte, nu blinkar han. Man kan inte se hur mycket... Ja. Det är blinkandet som tyder. Det blinkandet som betyder att han är snart redo att plockas. Han är redo att dodda. Snart kommer mikron att plinga. Det kommer bara pling. Nej, jag har ett liv kvar. Jag tänker inte dö. Nej. Det är lugnt. Det är ett svin. Det är lugnt, jag har. Nej, du har 2 liv kvar. Yes, jag tog han. Jag fick 1 poäng. Jag tror att det är per person man nitar liksom. Ja, ner kloakerna. Just det, kloakerna. Ja, det här är svårt. Det här jag känner mig som hemma. Ja, men det här de här råttorna kommer. Visst är det? De här små råttorna. Metallråttorna. Just det, de är fräcka. Vad var de hette? Jag vet ju som sagt de inte. De hette de här metalliska gnagarna. Kan de heta... Du, vi har fått fullt liv. Kan de heta Pikachu? Pikachu, nej. Är det fel spel? De heter Metalcho. Metallcho. Kan det vara Metacho? Metacho. Nej, det heter de inte alls. Med metaskor. Jag vet inte. Men vi fick ju fullt liv i alla fall. När man dödde, fick vi förra gången döda boss också. Jaha. Vi får inga extra liv i någon anledning. De slår med såna clownklubbor. Är riktigt skojare det här. Är det slägga? Slägg av! Slägg av med det där! Slägg av du fattar ingenting! Slägg av! Hej då. Nej, jag skulle göra precis en sån här special. Hej. Nu snackar vi verkligen Hammer Bros. Men du, jag plockar. Där kom de. Du vet att de här var jätteirriterande, för de satte sig fast i händerna. De bet sig fast i handledarna, gnagde. Låter de så? Mamma. Pappa. Hör du? De var inte så farliga, tycker jag. Nej, men de var inte så farliga. Vi kanske hade tur. Jag kanske kom ihåg fel. Dada. Jag vet att de... Nej, men är inte det som är till snes? Ja, men det tar sin för time. De är mycket mer aggressiva. De fick man verkligen hålla på och vifta runt. Jo, men jag tänkte att det kanske var likadant i de här. Ja, vet jag. Ja, det kanske var lite likadant. Det bra. Dada. Men det var det inte. Nu samlar du poäng. Vem är du? Vem är jag? Levande charader? Nej. Jo. För all del. Allt däremellan. Nu kommer de här med släggarna. Och allt är implicera. Ja. Svenska är svårt. Jag gillar hur så här grafiken verkligen så glitchar ur. Jo. Alltså ordentligt. Jo, men det är för att det här var före sin tid. Jo. De sa, uppenbarligen. Det händer för mycket. Figurernas framerate är bortom dess tid. Liksom. Det händer för mycket. Titta, nu kommer Stormtroopers igen. Jesus, de här har lite längre de är så långt ansikte. Vart har ni Darth Vader då? Darth Vader. Ja, han sitter hemma på Dars. Jaha. Kom an, säger jag. Ni vet inte vad ni ger in på. Ni har aldrig träffat såna här törtlar förut. Törtla. Nej. Nu kommer de här igen. Kom an, yes. Var är Antisimex när man behöver dem? Jag ringer dem, ja. Det är lugnt. Har ni någonting som hjälper mot metallråttor? Ja. Rost. Vi ska rosttabletter. Rosttabletter, vad som omvända. Nej. Oj. Wow. Det där. Det gjorde tväront mig. Det gjorde ont. Vem tusan? Ah! Ja, det kommer med sinne. Wow. Det kom, det är leksaker. Whoops. Vad var det där? När man hoppar och slår, då gör man så hårdare slag. Puff. Det visste inte som. Vadå? När man trycker bara samtidigt gör man som ett hoppslag. Ja. Pew. Men det funkar inte jämnt. Det funkar bara bland. Ja, man trycker båda på samtidigt. Men jag trycker båda samtidigt. Det funkar inte jämnt. Nej. Så är det. Så är livet också. Varför funkar det inte jämnt för? Jag vill göra superslag. Ja, man fick extra liv 200. Oh, nice. Kom an bara. Jag är så redo. För. Nu är du. Jag går för mycket. Alltså, de här. Titta. Jag tar... Han var nedanför mig. Ja. Jag stod där och vispade till med mina svärd. Jag tänkte göra lite mos. Du vispade. Lite metallmos. Men du gör lite vispgrädde. Och så hoppar han snett. Det blir aldrig som man vill. Nej, jag får aldrig som jag vill. Hör du? Han kastar knivar.
Au. Egentligen borde bara kunna vända ryggen till. Nej, men alltså mitt svärd. Jag vänder andra kinden till. Mitt sköld. Mitt sköld. Mitt sköld. Det här med svenska grammatiken. Det jag känns som att våran svenska blir sämre när vi börjar spela det här spelet. Jag vet inte om det har med spelet att göra eller om det är någonting jag också gör. Oh, det är han. Vad heter han? Baxton. Octagon. Doktor Octagon. Jag rappare. Lyssna inte på honom. Doktor Octagon. Ja, lyssna inte på honom. Han är galen. Det här är han. Nej, det är Baxter. Jaha. Det är Baxter heter han ju. Vad gör han? Jag tänkte säga Bastion, fast det är... Bastion. Det är Overwatch Bastion, innan Overwatch. Det är ju Baxter. Det är han som blir den här flugan. Jaså! Han blir muterad sen. Jaha. Av mutagenet. Vilket också så här referens till amerikansk film. För det var taget rätt därifrån. Jaja. Hörru du, kom an. Och nu laggar det. Men nu laggar det. Gud vad härligt. Ska man verkligen hoppa och bara smacka? Ja, men för du kan inte nå honom annars. Känns det aldrig som att jag når honom? Känns det som du gör det? Nej, men det är för att du måste sparka på honom i rätt linje. Men gud. Det här är svårt. Nu. Det här är svårt. Nu. Men du, det här är ju svårt. Hörru, Baxter. Vad heter han mer än Baxter? Jag kommer inte ihåg. Jag vet ju knappt att han heter Baxter. Jag kan ha fel. Jag tror att han heter Baxter. Men... För han var ju någon sån här typ... lite grann såhär, av en sån där ingenjör, galen professor eller någonting sånt där. Och sen så... Sen blev han den här galna... Ja, men för sen så tyckte Shredder att men du ska få träffa mutagenet. Jaha. Och då, visst hette det typ mutagenet också? Jo. Jag tror det hette mutagenet. Yeah! Oh, det hade två liv kvar, ett liv kvar. Mm. Där är han ju. Ja, i natt ska jag äta turtlesoppa. Och det var det. Okej. Okay. Nu smälter vi snön och bygger om New York City. Okej. Okay. Ja. Vad weird. Det här är weird. Aj. Men vad tusan, vem är det som kastar de här? Ja, det är inte jag i alla fall. Jag skyller på dig. Nej. Kom an. Nej. Kom an, säger jag. Visa vad ni kan. Kommando. Jag ska ta kommando. Jag tar kommando över det här. Får inte du växa dig snart? Jag som är kapten på den här båten. Det är du som är kaptenen på den här båten. En gammal mustaschgmin. En gammal mustaschgmin. Ja, det är old school för de som vet. Året var 1343. Åh, gud. Våra gamla videos, Patrik. Och det första... Nej! Au. Där kom vaktmästaren. En väldigt elak snöplog. Ja. Som bara, här är några personer, vi kör över dem. Ja. Wow! Ups. Jag tänkte bara, du, det där ska man inte gå på. Vem släckte ljuset, så det? Och så är Pizza Hut igen. Nej, snögubbarna! Wow. Au! De skjuter raketer också. Ja, det är lugnt. Det är farligt. Det har vi. Vi har dem här. Jag byggde en snögubbe en gång. Men den sköt inte raketer. Sån här snögubbe? Nej. Eller en vanlig snögubbe? En vanlig snögubbe. Ja, okej. Okay. Jag sa att den sköt inte raketer. Va? Nej, men... Hejdå! Vem släckte ljuset? Nej, och så åkte jag ner. Nu åkte jag ner. Kom an och visa allt du kan. Min ögonbindel, den försvann ju när jag åkte ner. Ja, men den är lite... Det är lite som... den är lite si och så. Det är lite si. Satt inte så hårt. Nej, du måste knyta det bättre. Whoops. Nu dodade jag ju. Du dodade igen. Ja. Igen? Ja. Vadå igen? Du har ju dött hela tiden. Men, Patrik, nu... Nej, det var inte jag. Nu du och jag är rutan. Nej, men... Hejdå! Who took the lights out? Det var så släckt i ljuset. Vem tusan? Jag ville bara hänga hemma en skull. Ja, vem är det som har... Vem släckte ljuset? Har du betalat elräkningen? Alltså, på riktigt är det också problemet i det här. Det jag kände lite grann. Alltså, jag stör lite grann på det. Varför är det problem att få ner i kloakerna? Ja, vi kommer därifrån. Jag stör mig. Det är vårt hem. Jag vet inte om det är okej för att jag stör på det, för det är som spelreglerna, men samtidigt jag känner ju bara, jag stör väl lite grann på det. Oh, ett liv till. Eller en kill till, så får jag ett extra liv. Ja, bra. Näs. Näs, det är näs. Nej! Bara om jag lyckas hålla mig vid liv. Jag gjorde det. Som en chef. Det lät ljudet. Ja. Och det vet ju alla att det står för. Då var det dags att vända blad. Alla vet det här. Nej! Jag håller på det. Jag får rädda dig. Det alltså, jag har ju fred ett liv till. Så det är lugnt. Vi har det här. Jag är säker. Är du säker? Nej. Men ja. Oh, wow! Au! Jag klarar mig. Au! Tror jag. Eller gjorde det? Jo, jag däremot gjorde det med två gånger. Varför bestraffar de mig bara för att jag går långt framför? Hur schysst är det liksom? Ja, men du är så helt begreten. Vad ska det lära mig? Har du inte lärt dig att det är mitt jobb att vara helt begreten? Jag har lärt mig
Aj. Ingenting. Jag har aldrig lärt mig någonting. Vem är du? Jag vet inte, men jag ska visa allt jag kan. Ja, det tycker jag. Att jag bestämmer. Ja, det är viktigt. Okej. Okay, Pizza Hut. Pizza Hut, det är sponsrat. Är det för? Ja, men det är klart att det är det. Det är klart att det är perfekt sponsor det där spelet. Ja. Liksom. Men seriöst, alltså, tänk dig alla kids som gud, de ska ha trånat efter Pizza Hut. Ja, men gud, när de ser det här, de bara, åh, Pizza Hut. Till och med jag känner bara, jävla Pizza Hut. Ja, men det är, du vet, man ser att man, åh, nu dog jag. Oj, hejdå. Så kan det gå. Livet är inte rättvist. Nej, det är det inte. Aj, det gjorde ont. Men, nej, men kom igen. Men det är vist. Nu ska jag sparka på de här snögubbarna. Du måste visa vem som bestämmer. Ja, undrar om de har så här balanseringsmode att, så här, att det kommer mindre gubbar om man är en eller det två. Det tror jag inte. Du tror inte det? Nej, det tror jag inte. Det här är ju för gammalt för det. Ja, det är sant. Men ibland, det finns ändå spel som har haft någon så här märkbar så här, liten skillnad i alla fall. Det här ska börja inte vara balanserat. Nej. Du kommer det fler sådana här. Inte så hemskt. Aj. Där! Åkte jag på någonting. Nej, men för all del. Kom från ingenstans i en sekund. Kul att man kan skydda sig från. Ja, man hinner dodge också. Man hinner aldrig reagera på dem. Ah, nu får de på zombie. Vad är du? Nu ska du få se på en riktig super. Nej, men gud. Lägg av. Det är ju farligt, de här själva. De kan bara greppa den där liksom. Aj. Undrar om man kan kasta som i Turtles in Time. Då kan man kasta dem mot skärmen också. Ja, det var häftigt. Det var ju till och med en boss man skulle döda på det sättet. Ja. Det kommer jag ihåg ganska häftigt. Men var inte det när man var i Technodrome? Jo, mot Krang. Nej, mot Shredder. Shredder var det. Aj, nu håller jag på det. Det var kul. Jag är ett lik kvar. Finns video på det på kanalen faktiskt. Oh. Ja, det gör det. Du och jag pitchade. Captain B. Jag pitchade. Nej! Åh, nej! All right. Hörrni. Det får vara slutet för denna lucköppning. Ja, det blev lite längre kan jag ju säga. Ja, men det är helt men det var kul. Det var roligt. Ja. Det är kul att hoppa in i de här gamla spelen. Jag ser fram emot att vi ska spela imorgon. Vad kommer vi spela imorgon, Patrik? Det jag vet inte. Kommer bli lite överraskning. Ja, det blir spännande. Det får den som vill veta det får öppna nästa lucka. Imorgon. Det kommer bli kul. Ja. Glöm inte bort att lämna en stor fet tumme upp för Mustache Dicks julkalender. Skriv en kommentar, vad tycker ni? Det är jätteroligt att läsa vad ni tycker om detta lilla evenemang. Jo, det är kul att det är många som verkar tycka att det är roligt. Ja, och absolut. Vi fortsätter. Vi har några till roliga spel på gång och som bygger upp till den 24 dagen. Ja. Där vi ska lova ett specialavsnitt. Jajamensan. Jag säger ingenting. Nej, vi lovar men säger ingenting. Jag säger ingenting. Det är så ungdomsfunnade. Det är jag som Pattan. Hej då!